Varför blev du utbytt? Jag hade ont i lysken. Jag kunde inte fortsätta. Martin Mutumba, en gammal AIK-ikon, skrev på Twitter att han trodde att det var en fejkskada. Och att du inte ville spela mer när det låg under med så stort. Men det stämmer inte då. Vad ska jag säga? Nej, men du var skadad. Jamen, selvfølgelig var jeg skadet. Ja. Jeg svarer ikke på de der Twitter-spørgsmål.